Charles, qu'on fait ta bille. Non, c'est pas le canon, là. On a encore les nuits, c'est drôle, là. Fin bille, là. Är det kungen du väntar på? Ja. Är det kungen som kommer? Nej, jag tror inte det är då. Nej. Men det är fan som kommer. Men jag fick röra på det. Men det är kungen som kommer. Kungabilen för fan. Kungabilen. Kungabilen, ja. Det är bra det här. Det är bra så. Det är bra det här. Ja. Kungabilen, ja. Är det kungen du väntar? Ja. Är det kungen som kommer? Ja, jag förstår. Kungen, ja. Jag förstår det. Det var inte lätt det. Men det är hon. Ändå värre han är. Jag trodde det var kungen du skulle hämta här. Jag tänkte det var kungen du skulle hämta. Vad säger du? Kungen kommer med till mig. Nej, jag ska du ska köra hem du. Du ska köra till Stockholm, har han sagt. Han sa det. Det är klart du. Ja, okej, tack ska du ha. Tack ska du ha.